tillsammans. Idag så ska jag göra en Halloween-sminkning och jag ska försöka få med allting på film. Så jag tycker vi kör igång direkt. Eftersom att jag inte har någon latex så kommer jag att använda trälim. Och jag har provat det här förut och jag vet inte hur det ligger till och så med andra människor. Man kanske kan vara allergisk mot det här och så. Jag vet inte. Fråga föräldrar innan du provar. Använd helst latex istället. Men i alla fall, jag ska göra ett sår här. Ett sår här tror jag. Jag vet inte exakt hur jag ska göra. Det blir som det blir, helt enkelt. Men jag börjar i alla fall med att lägga lim och så. Då tar jag bara papper så här och liksom duttar ut. När man har fått det som man vill ha det så tar man papper. Två papper ska jag använda. Och så har jag liksom så här särat på det för det finns typ tre lager. Så jag har tagit lagret längst ner för det är mönster på mitt toapapper. Men så klipper jag i alla fall det. Så att det blir rätt form. Och så sätter jag fast det. Och så ska jag göra lager efter lager. Båda två. Och då ska jag bara låta det torka. Nu är det torrt. Och jag ska lägga på bas. Så jag använder bara min Fit Me Foundation. I så här bra ljus. Nu så ska vi klippa upp såren. Var försiktig så att det inte ni klipper er själva. Sådär, nu har jag öppnat liksom upp här. Oj. Här och här. Kom lite närmare så det blir lite bättre fokus. Och nu så ska jag ta foundation så att det inte är vitt liksom. Så. Nu så ska jag bara göra liksom vanligt smink liksom. Så att jag gör det och så kommer jag tillbaka snart. Nu ska vi göra liksom blod och så att det ser lite så här vidrigt ut. För nu har jag gjort liksom min vardagliga sminkning på det här. Så nu ska jag använda en svart ögonskugga. Ska jag göra. Och så ska jag liksom lägga den i såren. Så det ska vara liksom blod i. Och då börjar jag faktiskt med att ta, vad är det? Där. Rött läppstift. Och så tar jag bara borsten. Och blandar ut det. Sådär. Och nu så ska jag ta sånt här vampyrblod. Vi ska se hur det går med det här alltså. Ja. Jenny? Ja. Det var kort du har, va? Mm. Vart är det då? Det är i min jackficka. Hej då. Hej då. Oj jävlar, vad äckligt. Åh fy fan. Oh my god. Nej men fy fan.
Jag blir bara rädd för mig själv. Det här ser fett äckligt ut. Ni förstår inte hur obehagligt det där blodet var att röra vid. Jag spillde lite blod. Men typ så här. Ja. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Godnatt.